Vi befinner oss ute till fjälls och vi har bott hos Camp Gauto. Vi vill rikta ett stort tack till Anders och Sofia för den fantastiska service vi har haft i helgen. Vi har varit ute med Yamaha Transporter Light. Häng med får ni höra hur vi har upplevt det. Då, Lukas. Ja, den låter typ väldigt arg även fast det är bara en encylinder. Ja, precis. Det är en encylinder motor. Vad tycker du då, Isabel? Ja, det är en väldigt fin färg och så är det jättekul att tolka bakom den. Ja, den har varit skön att köra. Det här är en lite nättare modell från Yamaha, vilket gör den väldigt smidig att köra. Eller hur tycker du det har gått? Ja, det har gått bra för det att köra. Vilken tur. Och du, Isabel, du har ju suttit bakom mig hela helgen. Hur har det gått? Ja, det känns väldigt tryggt och så är det skönt att hålla i handtagen. Ja, handtagen är fina. Maskinen är utrustad med dragkrok, vilket gör att man både får med pulka och kan tolka bakom. Ja, jag har suttit i pulkan och det är väldigt skönt när det är kallt ute. Tack för att ni har följt med oss till fjälls och glöm inte att följa oss på sociala medier såsom Facebook, Instagram och YouTube och sledtracks.se och sledtracks.no. Tack för idag! Hej då! Hej då!